Morgon, morgon. Mm, vad frasiga de var. Mm. Och de här var härligt söta. Och så innehåller de massor av B-vitamin också. Oj, vilket lent och fint hår du har fått förresten. Tack. Head and shoulders. Luktar gott också. Törstig? Åh, vilken härlig start på dagen. Hoppsan. Åh nej! Aj, aj. Min favorittröja. Ingen fara. Det tar Ariel hand om. Det har du rätt i, Sonja. Oj, titta här. Wow, vilken uppsugningsförmåga. Ja, helt torrt.